Ja, då har vi kommit fram till lördag 28 maj och vi tar väl en sväng till Liseberg och kollar in Bob Stevens. Så får vi se vad som händer där när vi kommer till porträtten. Då är det dags för Liseberg igen och ja. Nu är det sommar idag, sommar och sol. Ja, det märks inte på dessa kläder. Ja, men det syns att det är sommar, lätta kläder. Ja, då är det dags för en liten sväng in på Liseberg igen. Nu går in där och ser om vi hittar något. Trevlig musik idag. Det är inte så mycket folk idag eller här. Nej, det är tur. Det är lagom med folk idag. Inga långa köer. Ja, då är vi på väg in till porträtten igen. Ska se vad de har här att bjuda på idag. Om det är Bob Stevens. Yeah.
Thank you.
Thank you.
då lämnar vi Liseberg för den här gången. Får vi se när vi kommer hit igen nästa gång. All right, då har vi sett mycket. Både storbandsjazz och dansband. Storbandsjazz med mycket Frank Sinatra. Ja, då är vi hemma ikväll efter en danskväll med dansbandet Bob Stevens. Så det var härliga låtar de spelade. Det kan man inte säga annat. Men nu är det dags för resten.